Vad handlar ledarskap om? Kan jag påverka det? Kan jag påverka resultatet på dem jag har att göra med? Det är ganska intressant i ett ledarskapsperspektiv att se hur omgivningen uppfattar det. Vilka är mina signaler? Vad sänder jag? Och om jag ska vara effektiv i mitt ledarskap och min kommunikation, då är det viktigare vad som händer i den personens huvud som jag ska ha att göra med än vad som händer i mitt. Alla har säkert varit med om att jag har haft någon fantastiskt duktig ledare. Vi fick någon ledare som såg mig. Av någon anledning berörde mig. Fick mig att brinna för det jag höll på med. Jag blev engagerad, jag vågade testa. De uppmuntrade, gjorde allt för att jag skulle känna mig trygg i det jag gjorde och kanske tänja lite på gränserna. Jag fick alltid stöd. Jag presterade väldigt, väldigt bra. Var det inte några som sa det? Han får för många priser här nu, det är orättvist. Och varför ska han ha så många priser? Så jäkla bra är han väl inte. Genom att tro passionerat på något som ännu inte finns så kan vi skapa det. Det ena är något man blir tilldelad och det andra är upp till andras betraktelse. Om människor som inte förstår varandra åtminstone förstår att de inte förstår varandra, då förstår de varandra bättre. Ledarna försöker entusiasmera, leta efter de här guldkornen som gör att man vill hänga på, man blir engagerad, man tror på det.